Hej hej, Bella här från Bellas bokblogg. Jag tänkte köra en liten bokhaul. Det har ju varit bokrea. Åh, jag är så lycklig. Bokrean är en sån fantastisk... vad heter det? Tid på året, egentligen. Speciellt när man jobbar i en bokhandel, då blir det extra speciellt, måste jag erkänna. Jag hade ju världens kärleksförklaring på det, för det på bloggen som ni kanske såg. I alla fall. Och jag, för er som följde mig på Instagram såg att det blev två stora påsar när jag åkte hem från jobbet den dagen. Dock så var en liten hög som jag hade fått från, eller en lista från mamma som hon skulle ha. Så allting var inte bara mitt, men det mesta. Och sen så hade jag även lagt en liten förhandsbeställning på Adlibris. Som jag var hämta ut idag. De var jättesnabba på Adlibris, måste jag säga. Jag förhandsbeställde det för en och en halv vecka sen kanske. La jag beställningen, tror jag det var. Och sen så... några dagar senare så kom det ett mejl där det stod att de hade packat ordern och skulle skicka den den 24. Och den 25 fick jag ett sms om att boken gick och hämta ut. Så att det var riktigt bra. Blev jag glad över att det var, gick så snabbt. Jag kan börja med att visa upp den lilla högen. Det blev 4 böcker totalt, varav en var till sambon och då var det Keith Richards självbiografi. Och jag hittade den och så hittade en till pocketbok till mig. De hade ju pocket för 25 kronor där. Och då var jag uppe i 50 kronor och för att slippa betala frakten så beställde jag 2 böcker till. I alla fall. Den pocketboken som jag köpte var Nattens cirkus av Erin Morgenstern. Elen på bokpotaten har ju pratat, uttalar jag det rätt nu, Elen, eller hur, eller är det Helen som är ett outtalat H, jag vet inte, rätta mig i sådana fall. Hon har ju pratat jättemycket gott om den här i alla fall, vilket har gjort mig jättenyfiken. Jag såg att vi skulle ha den på bokrean också, inbunden, så att jag hade tänkt ha den där först. Men sen såg jag att Adlibris hade den i pocket och jag blev lite... Då kände jag, jag ville hellre ha den i pocket faktiskt. Omslaget är fortfarande skitsnyggt och det är fortfarande så här matt. Så att den är jättefin och ryggen är ju bara så himla fin. Kattbesök. Jag är jättesugen på att läsa den här. Jättesugen. Jag satt och läste på den nu när jag hade fått hem den och kände att det här... Alltså den, ja, den verkar fan bli bra. Ja, jag är jättesugen på att läsa den. Åh. I alla fall, vi går vidare. Sen la jag även till den här. Jag biter i apelsiner av Anna-Karin Thorburn. Eller något, jag vet inte. Jag har varit sugen på den här ända sedan den kom ut, vilket tror jag var typ våren 2013, så ett år sedan ungefär. Och nu när den var på bokrean, då kände jag att, och när jag skulle fylla upp den där varukorgen, what the hell, tänkte jag då. Och sen verkar den vara, alltså ni ser, den är väldigt, det är inte så långa kapitel och det är så här skön, och det sånt här är inte skönt att ha mellan all studentlitteratur som det är, alltså skrivsides text härifrån ända ner dit och ut i marginalerna, och det är massor med text om ja, då kan det vara skönt med någonting som här som är väldigt kort och väldigt enkelt och väldigt tunt. Och nej men titta, den har en sån här. Åh gud vad glad jag blev. Titta, den har en sån här band. Åh, ja. Perfect. Vad glad jag blev nu. det jag skulle säga. Den är inte så tjock heller. Vad kan den vara? Cirka 230 sidor ungefär. Så det
känns väldigt lagom. Och den ska vara lite så småflummig och jag känner att man vill ha flummigt när man läser allvarlig studentlitteratur. Det ska bli skönt. Så, det var den. Den sista jag beställde från Alibris var Efterfesten av Lisa Jewell. Nu har jag nästan i princip alla hennes böcker, tror jag. Hon har ju kommit ut med en ny Fågelburen. Och så vet jag inte om hon har kommit, om den har, hon har skrivit något mer tidigare. Men, ja. Det här är alltså en fristående uppföljare av, eller efter, till hennes första bok, Ralfs Party. Så att jag hade tänkt läsa den först. Och sen den här. Men jag tror egentligen inte att det spelar någon roll, men eftersom att det ska vara en fristående uppföljare, så att säga. Men det är alltid kul att läsa dem i ordning. Jätteglad att jag har den också. Jag älskar ju Lisa Jewell. Ja. Och sen hade vi då en rejäl hög från jobbet också. Och det blev lite mer än jag hade tänkt först. Jag hade prickat för i katalogen 2 stycken som jag skulle ha. Och sen lite annat också som jag var lite så här. Men jag var lite småsnål först, för jag tänkte, jag visste inte hur mycket pengar jag skulle ha och så vidare. Men jag hade även lagt en varukorg på Bokus som jag hade tänkt att beställa. Men när jag skulle gå in och göra det, då hade 2 böcker försvunnit ur den, vilket betyder att de hade tagit slut. Vilket var Jellicoe Road och The Other Life, en engelsk. Och då blev jag skitsur, för att jag hade inte hittat något annat där. Så då sket jag det och tog några fler böcker på jobbet istället. Vi börjar med de 2 första böckerna som jag hade, som jag visste att jag skulle ta. Och den första utav dem är del nummer 2 i de utvalda. Monstrets dotter av Christine Cashore. Jag har ju den första delen. Har inte läst den än. Men det känns som att jag kommer gilla den här serien. Och jag har tänkt köpa den andra delen, den här. Och då blev det ju så ypperligt bra när den kom på bokrean. Eller hur? Perfect! I mean... ja! Den har ju blivit så himla positivt omtalad, den här serien. Så att det känns jättekonstigt om jag inte skulle gilla den. Nu kommer jag säkert inte göra bara för det. Bara för att jag tror att jag inte ska göra det. Men. Nu har jag andra delen hemma. Ifall jag skulle verkligen gilla den första delen. När jag nu läser den. Ja. Sen den andra boken var Förlorad ängel av Becca Fitzpatrick. Och här är det ju så att jag har första och tredje delen hemma. Men inte den andra. För den första fyndade jag när en akademibokhandel här i stan skulle lägga ner. När de hade utförsäljningens rea sådär. Då fyndade jag den där. Och jag tror jag även fyndade del 3 där också. Och att de inte hade 2:an inne utan att den var slut då. Tror att det var så. Och nu kom då den här, del 2, på rean. Då var jag tvungen att ha den. Här är jag dock lite så här osäker att... För att... Den här serien har fått mer blandade betyg. Vad jag har sett i alla fall. Så tänk om jag läser första boken nu och hatar den. Ja, då får vi ha en tävling. Så låter jag ut alla 3 delar. Ja. Det blir säkert bra i alla fall. Nu har jag alla 3. Ifall det är så, jag skulle gilla dem. Ja, det var den i alla fall.